Hej och välkomna till en ny video. Idag befinner vi oss vid leksaksfabriken i Boxholm. Fantastiskt ställe, igenbommat idag tyvärr. Men här tillverkar de det kända spelet, labyrintspelet. Där man hade en liten kula och körde labyrint. Om ni minns det, ni som är lite äldre. När produktionen kom igång i alla fall så sålde de ett par hundra exemplar av det här spelet. Men Brio vart intresserad av det och produktionen startade rejält. Så 1972 hade de sin topp och sålde över 140 000 exemplar av det här. Men sen så valde Brio och föra vidare produktion och allting till Kina. Så att ja, det var väl döden av det här. Men i början handlade det om 50-tal anställda som hjälpte till att bygga delar till det här spelet. Så det var 50 anställda i Boxholms kommun här som jobbade hemifrån och byggde delar hemma i hemmet. Och om man ser så kan man ju se skymten av spelet. Eller deras kartong där. Känns inte riktigt som en fabrik. Nej, men om man går vidare här så kan man ju se själva, som jag tror är produktionsdelen av allting. Det här kan ju vara mer kontor och kanske en bostad med för den. Som handlar. Hela vägen bakom. Ja. Vad kommer hända med den här byggnaden, Matti? Har Brio köpt tillbaka den? Det jag vet är att den här byggnaden kommer att rivas ganska så snart, tror jag, eftersom byggstaket har byggts upp. Och det kommer göra bostäder. Det är lite sorgligt faktiskt, tycker jag. Jag som gillar gamla grejer. Skulle du kunna tänka flytta hit? Nej. Boxholmsosten är borta också. Det finns en ny. Tyvärr. Den har uppstått. Men det var allt om det här stället. Tyvärr kan vi inte visa insidan. Men nu ska vi vidare till en gammal kyrka. Eller kapell. Mm. Det kan vi inte säga. Så fortsätt titta. Jaha, då var vi framme vid det gamla kapellet. Men tyvärr verkar det här också igenbommat. Kan få se det här. Ligger verkligen ganska vackert i alla fall här ute på landet. Så det är väldigt vackert och idylliskt. Varför hade man ett kapell här ute mitt i ingenstans? Frågan är ju vad det är för typ av religion här, Martin. Om det är asatron. Eller om det är Guds ord som förkunnades i denna bygden. Vad stod det på lappen? Yes, det är kameraövervakad sådär också. Oj, ja, jo, jag ser ju kameror över. Peace out har de skrivit på lappen. Ja, nu har detta fina missionshus fått nya ägare. Vi har förstått att många har varit intresserade av denna byggnad under alla år som stått synes övergivet. Folk som velat köpa det bara undersöka och fotografera det. Men nya ägare innebär också nya förhållningsregler. Vi vill påminna om att detta är en privat tomt med en privat byggnad och se om trädgården med ett hem. Det ska tas hand om. Kanske stanna och prata om en stund. Vi är på plats och renoverar och svingande armar och ben får enkelt svinga om någon annanstans. Inte andra människor blir drabbade. Ja, det ska renoveras då. Verkar det som. Vi har faktiskt varit här och fotat invändigt för 2 år sedan. Finns bilder på Instagram. Jag kan länka till Facebook-bilden också. Finns i beskrivningen. Men det hade ju varit intressant och filmat så ni hade fått se det invändigt också. Men det ska renoveras. Renoveras? Enligt pappret. Jaha. Men det var ganska risigt skick när jag var här och fotade för 2 år sedan. Men som ni ser, de har bommat igen. Totalt.
Vad säger du om platsen? Ja, frän. Det var kul att se hur det ser ut där inne. Det är rätt snygg byggnad faktiskt, ja. Tycker jag. Det var rätt mycket förklart där inne, förstår du? Jaså? Ja. Du kan ju hoppa ner här, din lilla filur. Jag var där då när jag var här. Ja, det är väl lite tråkigt att det ska renoveras. Eller också kul, jag vet inte. För min del tycker jag det är lite trist. Men andra sidan, det kanske är väl bra att det tas hand. Här kommer man faktiskt in om man vill. Men nej. De har rivit ut allting. Alltså shit. Här är alla bänkarna. De har verkligen rivit allting. Gå in och kolla på bilder när jag var här, för då var allting i topp. Kanske inte i toppskick, men allt står på sin plats. Nu är det bara en röra där inne. Fan vad trist att se. Sjukt. Typiskt. Det här, en gammal... Oj! Frälsning i kris. Väckelse och inbjudning. Mm. Vem vet, vi kanske hittar någon plats på vägen. Mer. Det vet man aldrig. Lite trist att ni inte fick komma in någonstans med oss. Men som sagt, man vet aldrig vart vi hamnar härnäst. Och vägen har att erbjuda. Då har vi hittat ett ödehus på vägen. Eller en hel gård faktiskt. Riktigt häftigt. Inredning kvar. Men vi känner att vi inte vill in här. Utan vi kollar utvändigt bara och in genom fönstren. Det som var lite häftigt här var en gammal traktor. Jäkligt gammal. Ska visa er. Var det häftigt? Ja, det var riktigt häftigt. Ja, eller hur? Jag tänkte jag skulle visa gamla traktorn här. Och det är flera hus också. Dåligt skick allting. Kolla den här traktorn. Lite coolt. Fint säte. Ja. Men vi ska vidare till ett tips som vi har precis fått nu när vi är på vägarna. Så vi ska kolla in där och se om det är ett bra ödehus eller inte. Vi får se. Vi återkommer. Jaha, då var vi tillbaks. Det sista stället vi skulle till var ju inte övergivet, så att det var allt för denna gång. Tyvärr. Men ni får tumma upp. Och gilla videon och kommentera och dela, och så ses vi snart igen. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!